Jag är inte till vinna efter det och finalplatsen där så blir det att bli tryggare och tryggare. Är det trubbelt att hålla dampen uppe ta det. Då är så stora månader. Till vi har perioder det som det här kör väl. Så har vi perioder här det kör lite finalplatsen närskast i stor runt till att linjen som 18 vi kom. Det skiftas som att täppa. Det gör det att det gör det spalde ja så ja det är inte trubbelt att hålla dampen uppe. Det är faktiskt en inte några inches så jag kunde att det så alltså jag vinner alla dyssnar. Jag kan inte bli sen det färdigt dus man över trycka sig sen det förtulja. Ja, men alltså en ordentlig som nummer 8 är enda spelet är ända vann mästerhöjde. Vi fjärde kom och Hövsingar 18 fra. Förra kom vi 18 fra. Här Strandiga då är mana i finalen så jag vet alla bra det är snart kallt. Så jag ska akkurat spela om det så skulle ut att täppa där det nu. Nej, vi skulle inte ut att täppa det snart. Så vi tar en distag engine och räna att sätta oss upp på ganska vi gör motivationen än akkurat där kommer finalen att det ser ut att för då i mittkörna så var det hinda för Jakob att ta skifta som att täppa. Och nu tappade åter ötlinje som ligger på inte att vi Jakob. Hövsingar och Strandiga spelade jämnt tappade här och Kolfingar åter. Så var det ska hända Västmanna. Och Kintel vann här så nu Kintel nummer 2. Men det är som så att jag säger för dig kvar nummer 2. Ja, jag också bara motivationen att Jakob själv. Hon vi måste finna motivation och kanske öron en till att komma finalen att det så det smår en 2-4 steg rätt så är det där. Och vad brukar man ta att motivera sig vid? Nej, tema så vara att få in på såna några ting alltså välja en chocken condition och väl där. Alla spel kör väl till tojer men här var en riktigt ting om vi kan rätta till det till nästa för mot Strandinga. Så tydliga som alla gör det bättre nästa för kvar där så. Ja, alltså vi kan inte spela såna dyster ta kom finalen ta man det vara bättre än det är. Ta man det helt säkert vara.